finns ett internat. Jag ingen vet vem du är. Där du kan börja om från början. De äldre eleverna guidar de yngre. Vi kallar det kamratuppfostran. Reglerna här är att ta emot och hålla käft. Den här skolan behöver någon som vågar stå upp mot det här hierarkiska systemet. Det är en skam för mig, för vår familj. Jag hade inget val. Man har alltid